4304, skruven är avbildad i skala 2.1. Så är det bilden. Verkligheten. 2 gånger större än verkligheten, betyder det. Och ni har 50 mm där. Är skruven längre eller kortare i verkligheten? Det ska vara kortare. Därför den är förstorad, om man säger så. D. Hur lång är skruven i verkligheten? Så om vi tittar på här nu då. På bilden är det 50 millimeter. I verkligheten det vet vi inte. Men om du ser här nu. Om du vet att varenda, i verkligheten är det hela det här. Och i på bilden är det 2 gånger här. Så det måste vara 25 här och 25 där. Så det här är verkligheten, därför det är förstorat 2 gånger om man ser så. Hur visar man det? Så har vi x dividerat med 1 är lika med 50 dividerat med 2. Så får man x är lika med 25 millimeter.